När jag var yngre trodde jag att livet alltid skulle vara enkelt. Min mamma hade ett framgångsrikt företag, så jag oroade mig aldrig för pengar. Jag studerade inte seriöst. Jag tänkte inte på arbete. Allt jag ville ha fanns redan där. Om jag tyckte om en klänning köpte min mamma den till mig. Om jag ville ha en ny telefon gav hon mig en. Om mina vänner planerade en resa följde jag med utan att tänka 2 gånger. Människor omkring mig pratade ofta om framtiden. De pratade om jobb, sparande och ansvar. Men jag lyssnade aldrig. Varför skulle jag oroa mig? Mitt liv var bekvämt. Jag trodde att det alltid skulle vara så. Varje morgon vaknade jag sent. Ibland låg jag kvar i sängen i flera timmar och scrollade på mobilen. Jag tittade på serier, lyssnade på musik och spenderade tid online. På kvällarna gick jag ut med mina vänner. Vi besökte dyra kaféer och restauranger. Vi tog bilder, skrattade högt och spenderade pengar utan att tänka. Jag älskade att köpa nya saker. Skor, väskor, smink, kläder. Jag ville alltid ha mer. Och varje gång betalade min mamma för allt. Jag frågade aldrig hur trött hon var. Jag frågade aldrig hur svårt hennes arbete kunde vara. Jag njöt bara av det enkla liv hon gav mig. Jag levde dag för dag. Jag tänkte aldrig på morgondagen. En kväll kallade min mamma in mig till sitt kontor. Hennes ansikte såg allvarligt ut. Sätt dig ner, sa hon tyst. Jag log och satte mig mitt emot henne. Vad har hänt? Men hon log inte tillbaka. Hon såg trött ut på ett sätt som jag aldrig hade märkt tidigare. Sedan sa hon mjukt: Du håller på att bli vuxen nu, du måste ju börja tänka på din framtid. Jag skrattade lite. Mamma, allt är bra. Hon skakade långsamt på huvudet. Nej, allt är bra eftersom jag arbetar hårt varje dag. Jag visste inte vad jag skulle säga. Hon fortsatte. Livet kan förändras väldigt snabbt. Du kan inte vara beroende av någon för alltid. Jag tyckte att hon oroade sig för mycket. Ingenting kommer att förändras, sa jag självsäkert. Men hon förblev tyst. Efter en stund tittade hon på mig och sa: En dag kommer du att förstå. Jag tog inte hennes ord på allvar. Den kvällen gick jag ut med mina vänner igen. Vi åt dyr mat och stannade ute sent. Jag glömde helt bort vårt samtal. Nästa morgon vaknade jag sent som vanligt. Jag kollade min telefon. Mina vänner skickade redan meddelanden om att träffas igen. Jag klädde på mig, tog parfym och gick ner för trappan. Men min mamma väntade på mig vid dörren. Hon såg lugn men allvarlig ut. Följ med mig, sa hon. Vart? Du får se. Vi satte oss i bilen och körde genom staden. Först pratade ingen av oss. Jag tittade ut genom fönstret.
Människor var redan upptagna. Vissa städade gatorna. Vissa bar tunga lådor. Andra öppnade små butiker innan soluppgången. Jag hade sett sådana saker tidigare, men jag hade aldrig verkligen lagt märke till dem. Efter en stund kom vi till ett fattigt område. Vägarna var trasiga. Byggnaderna såg gamla ut. Många människor såg trötta ut efter arbete. Min mamma pekade på en kvinna som sålde grönsaker vid vägen. Hon vaknar före gryningen varje dag, sa min mamma. Hon arbetar från morgon till kväll för att kunna mata sina barn. Jag tittade noggrant på kvinnan. Hennes händer såg slitna och trötta ut, men hon fortsatte arbeta utan att stanna. Sedan visade min mamma mig en liten klädbutik i närheten. Där inne satt en äldre kvinna och lagade kläder med en gammal symaskin. Hon har arbetat där i många år, förklarade min mamma. Hon tjänar inte mycket pengar, men hon arbetar ändå varje dag. Den äldre kvinnan fortsatte sy i tystnad. För första gången i mitt liv kände jag mig obekväm. Inte på grund av platsen, utan för att jag plötsligt förstod något. Min mamma vände sig mot mig. Du har levt ett enkelt liv, sa hon mjukt. Men många människor arbetar hårt bara för att överleva. Jag sänkte blicken. Hon fortsatte. Och du, min dotter, du har aldrig arbetat för någonting. Hennes ord gjorde ont eftersom jag innerst inne visste att de var sanna. Jag förblev tyst. Någonting inom mig förändrades den dagen. För första gången började jag tänka på min framtid och på hur svårt livet verkligen kan vara. Vi satte oss tillbaka i bilen. Min mamma var tyst medan hon körde. Jag sa också ingenting. Jag fortsatte tänka på människorna vi just hade sett. Kvinnan som sålde grönsaker. Den äldre kvinnan som lagade kläder. Deras trötta ansikten stannade kvar i mina tankar. Före den dagen hade jag aldrig riktigt tänkt på människor som arbetar hårt varje dag. Jag hade aldrig tänkt på hur lycklig jag egentligen var. Mitt liv hade alltid varit bekvämt. Men nu kändes något annorlunda inom mig. Efter en stund stannade min mamma bilen framför en hög kontorsbyggnad. Det var hennes företag. Jag hade varit där tidigare, men bara under korta stunder. Vanligtvis kom jag dit för att fråga efter pengar eller vänta på henne efter shopping. Jag hade aldrig brytt mig om vad som hände där inne. Min mamma öppnade dörren och tittade på mig. Följ med mig, sa hon. Jag följde efter henne in i byggnaden. Där inne var allt fullt av aktivitet. Människor gick snabbt från ett rum till ett annat. Telefoner ringde hela tiden. Anställda pratade om möten och deadlines. Papper låg över många skrivbord.
Hela platsen kändes levande men samtidigt stressig. Min mamma tog med mig till sitt kontor. Sedan tittade hon allvarligt på mig. Vet du vad jag gör varje dag? Frågade hon. Jag ryckte lite på axlarna. Du jobbar? Hon nickade långsamt. Ja, jag arbetar väldigt hårt. Hon pekade ut genom fönstret från sitt kontor. Alla de här människorna är beroende av företaget. Jag tar viktiga beslut varje dag. Sedan såg hon mig rakt i ögonen. Och jag gör allt detta för att ge dig ett bra liv. Jag blev tyst. För första gången märkte jag hur trött hon såg ut. Hon hade mörka ringar under ögonen. Hennes skrivbord var fullt av papper och oavslutat arbete. Plötsligt förstod jag något. Jag hade alltid njutit av pengarna. Men jag hade aldrig tänkt på arbetet bakom dem. En tung känsla fyllde mitt bröst. Jag skämdes. Sedan öppnade min mamma en låda och tog fram ett litet anteckningsblock. Hon räckte det till mig. Imorgon börjar du arbeta här. Jag stirrade på henne i chock. Jag? Ja, svarade hon lugnt. Men jag har aldrig arbetat förut. Det är exakt därför du måste börja. Jag skrattade nervöst och trodde att hon skämtade. Men hennes ansiktsuttryck förblev allvarligt. Du kommer börja längst ner precis som alla andra, sa hon. Du måste lära dig ansvar. Jag visste inte vad jag skulle säga. Arbete hade aldrig varit en del av mina planer. Jag hade alltid trott att mitt bekväma liv skulle fortsätta för alltid. Sedan sa min mamma något som fastnade i mitt huvud. En dag kommer jag inte alltid finnas här för att skydda dig. Hennes ord skrämde mig. Jag hade aldrig föreställt mig ett liv utan hennes stöd. För första gången började jag tänka på framtiden. Och ärligt talat, jag blev rädd. Nästa morgon ringde mitt alarm väldigt tidigt. Jag höll nästan på att ignorera det. Jag var van vid att vakna sent och ta det lugnt hela dagen. Men nu var saker annorlunda. Jag gick långsamt upp ur sängen och gjorde mig redo för jobbet. När jag kom ner för trappan var min mamma redan färdig. Hon gav mig en liten matlåda. Här, sa hon. Jag såg förvånad ut. Ska vi inte äta ute? Hon skakade på huvudet. De flesta arbetare tar med mat hemifrån. Sedan log hon lite. Och idag är du en av dem. Vi körde tillsammans till kontoret. Men den här gången tog hon mig inte till sitt stora kontor på övervåningen. Istället tog hon mig till ett mindre rum fullt av skrivbord och datorer. Flera anställda arbetade redan tyst där inne. En lång kvinna med glasögon gick mot oss. Hon såg strikt och professionell ut.
Det här är Mrs Carter, sa min mamma. Du kommer att arbeta med henne. Sedan gick min mamma därifrån. Plötsligt blev jag nervös när jag stod där ensam. Mrs Carter tittade snabbt på mig. Följ mig. Jag följde efter henne genom kontoret. Hon gav mig ett litet skrivbord nära rummets hörn. Sedan lade hon en stor hög med papper framför mig. Du måste kontrollera de här rapporterna, förklarade hon. Titta noggrant efter fel i siffrorna. Jag stirrade på högen i förvåning. Det är så många... Hon nickade. Ja, så börja nu. Jag satte mig ner och började arbeta. Först verkade det enkelt. Men efter en stund började mitt huvud göra ont. Siffrorna började flyta ihop. Mina ögon blev trötta. Jag ville ta en paus, men ingen annan slutade arbeta. Kontoret var tyst förutom ljudet av tangentbord och ringande telefoner. Alla såg fokuserade ut. Ingen slösade tid. Det här var helt annorlunda jämfört med mitt gamla liv. Det här var riktigt arbete. Vid lunchtid kände jag mig helt utmattad. Jag öppnade långsamt min matlåda. Maten var enkel. Ingenting dyrt, inget speciellt. Runt omkring mig åt de anställda snabbt och gick nästan direkt tillbaka till arbetet. Inga långa samtal. Inga avslappnande pauser. Bara arbete och ansvar. En del av mig saknade mitt gamla enkla liv. Men en annan del av mig började respektera människorna omkring mig. De här människorna arbetade hårt varje dag. Och nu började jag äntligen förstå deras värld. Eftermiddagen kändes ännu längre. Min rygg gjorde ont efter att ha suttit i flera timmar. Mina händer blev trötta av att skriva anteckningar. Mer än en gång ville jag ge upp och gå hem. Men jag stannade kvar. Senare kom Mrs Carter tillbaka till mitt skrivbord och granskade mitt arbete noggrant. Efter några minuter rynkade hon pannan lite. Du missade flera fel, sa hon. Sedan gav hon tillbaka pappren till mig. Gör om det. Jag kände mig frustrerad. Jag ville klaga. Men istället nickade jag tyst och började om från början. Arbetsdagen tog äntligen slut. Jag lutade mig tillbaka i stolen och stängde ögonen i några sekunder. Jag var helt utmattad. Mina axlar gjorde ont. Mitt huvud kändes tungt. Mina händer var trötta efter att ha hållit papper hela dagen. Men djupt inom mig hade något förändrats. För första gången i mitt liv förstod jag verkligen hur hårt människor arbetar varje dag.
Och för första gången förstod jag att pengar inte är lätta att tjäna. När jag gick ut ur kontorsbyggnaden väntade min mamma vid bilen. Hon tittade tyst på mig. Hon frågade inte om jobbet var svårt. Hon frågade inte om jag ville sluta. Hon log bara mot mig. Och den här gången log jag tillbaka naturligt. Inte för att mitt liv var bekvämt, utan för att jag hade gjort något med min egen ansträngning. Nästa morgon kändes ännu svårare. Hela min kropp gjorde ont när jag vaknade. Mina armar kändes stela. Jag ville stanna under täcket och sova längre som förut. Men jag kunde inte, jag hade ansvar nu. Så jag gjorde mig långsamt redo och gick ner för trappan. Min mamma satt redan vid köksbordet med en kopp kaffe. Hon tittade på mig och nickade en gång. Bra, sa hon. Bara ett ord. Men på något sätt kändes det viktigt. Det lät som om hon äntligen var stolt över mig. På kontoret väntade Mrs. Carter redan vid mitt skrivbord. Hennes ansikte såg lika allvarligt ut som vanligt. Du arbetade för långsamt igår, sa hon. Idag förväntar jag mig bättre. Jag ville försvara mig. Jag ville förklara hur trött jag var. Men istället satte jag mig tyst ner och började arbeta igen. Papperen väntade på mig. Rader av siffror. Rapporter. Fel att hitta. Efter en stund började mitt huvud göra ont igen. Min rygg gjorde fortfarande ont från dagen innan. Men jag fortsatte arbeta. Jag slutade inte. Vid lunchtid hade jag äntligen blivit färdig med allt. Mrs. Carter granskade mitt arbete noggrant. Jag tittade nervöst på hennes ansikte. Sedan tittade hon upp och sa: bättre. Bara ett enkelt ord. Men att höra det gjorde mig oväntat glad. Gladare än att köpa dyra kläder. Gladare än att slösa pengar på restauranger. För den här gången kände jag mig användbar. Jag hade gjort något verkligt. Under lunchen satte jag mig bredvid de andra anställda igen. Den här gången lyssnade jag noggrant på deras samtal. En man pratade om att betala hyran. En annan kvinna oroade sig för sin dotters skolavgifter. Någon annan skämtade om att alltid vara trött. Även när de skrattade såg de utmattade ut. Innan jag började arbeta där hade jag aldrig tänkt på människor som dem. Jag hade aldrig funderat över vilka problem de bar på varje dag. Men nu satt jag bredvid dem precis som alla andra. Sakta började jag förstå deras liv. Eftermiddagen blev ännu svårare. Mrs. Carter kom med ännu en hög arbete till mitt skrivbord. Låt oss se vad du klarar av, sa hon. Jag ville klaga. En del av mig saknade fortfarande mitt gamla enkla liv. Men jag höll tyst.
Jag fokuserade och fortsatte arbeta. Timme efter timme gick. Min nacke gjorde ont. Mina fingrar kändes ömma. Flera gånger ville jag ge upp. Men jag gjorde det inte. Jag ville bevisa att jag kunde klara det här. Inte bara för min mamma, utan för mig själv. I slutet av dagen stannade Mrs. Carter vid mitt skrivbord igen. Hon gick igenom mina rapporter i tystnad. Sedan sa hon, inte dåligt, bara 2 ord. Men de betydde mycket för mig. Jag log svagt och packade ihop mina saker. Utanför väntade min mamma igen. Så fort jag satte mig i bilen frågade hon: Är du trött? Jag nickade direkt. Hon log. Bra. Det ögonblicket förändrade något inom mig. Jag förstod äntligen varför hon tvingade mig att arbeta. Hon försökte inte vara elak. Hon ville göra mig starkare. Och för första gången i mitt liv ville jag inte längre springa ifrån ansvar. Jag ville bli bättre. Dagar gick. Sedan veckor. Sedan månader. Varje morgon gick jag tillbaka till arbetet. I början kändes allt fortfarande svårt. Min kropp var trött. Mitt sinne kändes stressat. Men långsamt blev saker lättare. Jag lärde mig snabbare. Jag gjorde färre misstag. Jag blev mer självsäker. Mrs. Carter var fortfarande sträng, men hon slutade kritisera mig hela tiden. Ibland sa hon till och med "Bra jobbat". De små orden blev väldigt viktiga för mig. Viktigare än dyra presenter. Viktigare än lyx. Lite i taget började jag förstå pengars verkliga värde. Tidigare spenderade jag dem bara utan att tänka. Nu förstod jag hur mycket arbete som låg bakom varje krona. Jag började också titta mer noggrant på min mamma. Jag såg hur hårt hon arbetade varje dag. Jag såg henne lösa problem, gå på möten och fatta svåra beslut. Jag förstod äntligen den press hon bar på. Tidigare såg jag bara en framgångsrik kvinna med pengar. Nu såg jag någon som hade byggt sitt liv genom många år av uppoffringar och hårt arbete. En kväll kallade min mamma in mig till sitt arbetsrum hemma. Hon var tyst en stund innan hon började prata. Sedan tittade hon direkt på mig och log mjukt. Du har förändrats, sa hon. Jag visste inte vad jag skulle svara. Hon fortsatte prata. När du var yngre undvek du ansvar. Du brydde dig bara om bekvämlighet. Sedan gjorde hon en paus. Men nu förstår du vad arbete betyder. Jag nickade långsamt, för hon hade rätt. Jag var inte samma person längre. Jag kände mig mer mogen. Starkare, mer ansvarstagande. Sedan överraskade min mamma mig. Hon öppnade en låda och lade en liten silvernyckel i min hand. Den här är till ditt kontor, sa hon. Jag stirrade chockat på nyckeln.
Mitt kontor. Hon log stolt. Du är redo för mer ansvar nu. Jag tittade ner på den lilla nyckeln. Först verkade den inte särskilt viktig. Men för mig betydde den något mycket större. Den betydde förtroende. Nästa dag gick jag in i mitt nya kontor för första gången. Det var inte stort eller lyxigt. Men det var mitt eget skrivbord. Min egen stol. Mitt eget ansvar. För första gången följde jag inte bara instruktioner. Jag lärde mig hur man leder andra. Självklart var inte allt perfekt. Jag gjorde fortfarande misstag ibland. Jag hade fortfarande stressiga dagar. Men jag gav inte upp. Jag fortsatte lära mig. Jag fortsatte förbättra mig. Jag ville bygga något meningsfullt med min egen ansträngning. Nu, när jag tänker på mitt gamla liv, ler jag. På den tiden trodde jag att livet alltid skulle vara enkelt. Jag trodde att pengar löste alla problem, men jag hade fel. Det verkliga livet kräver ansträngning, verklig framgång kräver tålamod. Och verkligt självförtroende kommer från att förtjäna något själv. Min mamma lärde mig den läxan. Och tack vare henne är jag inte längre rädd för framtiden. Det var slutet på dagens berättelse. Bra jobbat som stannade kvar till slutet och lärde dig svenska med mig idag. Steg för steg, berättelse för berättelse blir din svenska bättre varje dag. Om du gillade den här lektionen, glöm inte att gilla videon och prenumerera på Swedishy Tales för fler svenska berättelser, enkla lektioner och vardagliga konversationer. Och kom ihåg, att lära sig ett språk handlar inte om att vara perfekt. Det handlar om att förbättras lite i taget varje dag. Vi ses i nästa berättelse. Hej då!